Shaddai, El Shaddai, El Elyonah Adonai. Age to age, you're still the same, by the power of the name. El Shaddai, El Shaddai, Erakam Kana Adonai. We will praise and lift you. Sätt att avsluta den första passet på och hitta lite riktlinjer om hur vi inte djupdyker in i traditionen och inte underordnar oss påven eller något specifikt lärarbete, vad ska vi underordna oss någonting. Jag tänker inleda med att väva in lite grann för gamla tidiga passet innan vi kommer in på det med Davids tron. Men vi har de här två traditionerna som står mot varandra, som intresserar många idag, judendomen och kristendomen. Och ur ett tolkningssynpunkt så kan man jämställa senare kyrkofäder med den senare rabbinska skrifterna. Både alltagare och uttydare till respektive judisk gren. Kristendomen och den kristna kyrkan har utvecklats och förändrats mycket sedan den messianska epoken 30-100 efter Kristus. Det judiska kristna var dominerande i början, men i takt med att hedningar som fruktade Gud i synagogorna runt om i den dåtida världen kom till tro, så blev det allt mer dominerande. Och ofta var de här mycket torah-observanta, vilket lätt glöms bort i diskussionerna. Alltså de var väldigt lagtrogna. Så det riktiga fjärmandet från de judiska rötterna skedde inte plötsligt vid ett visst årtal, utan som en process under det andra århundradet. Det finns belägg för att fortfarande runt 400 så fanns en hel del judiska kristna, det vill säga troende som identifierade sig som judar med en tro på Jesus Kristus. Rabbinsk judendom, och särskilt den ortodoxa judendomen, men det kan nog inte alls se om det har någon supersyn, va? Vi får lyssna. Har utvecklats och förändrats mycket sedan den fariseiska epoken 0-70 i tidsåldern. Och här kommer något viktigt för dig som liksom jag var intresserad av för det hebreiska perspektivet och det judiska. Det är ganska många nu, jag vet inte hur många det är just i den här skalan ikväll, men det växer i USA, så är den snabbast växande rörelsen just nu är den messianska rörelsen, och den har spritt sig utanför judar som kommer till tro, så att det är väldigt många ifrån kristenheten som har börjat och de har börjat dras till det judiska så att säga, och de messianska troende, och man brukar kalla det slarvigt för den hebreiska rörelsen, där det finns många namn, men det finns ett stort intresse i olika länder. I Sverige har vi en rad Israelgrupper och olika föreningar som intresserar sig för Israel tidigare. Men det finns väldigt många som håller på med de här judiska och hebreiska rötterna, varav jag är en. Och till er som har slagit in på den banan lite grann, så vill jag uttala följande då, att vi som söker att få en fullare förståelse av kristna tro gör ett kardinalfel om vi tror att vi kan gå till den nutida ortodoxa judendomen eller till de senare delarna av Talmud för att få uppenbarelse över den messianska judendomen som lärjungarna levde i. Lika lite skulle den nutida jude hitta sin judiska rabbinska rötter genom att gå till nutida pingstförkunnelse eller trosförkunnelse eller lutherdom för den delen. Så att det är väldigt viktigt när vi då, de av oss som är intresserade av våra hebreiska rötter och hebreisk perspektiv på Guds ord, att vi inte gräver ner oss för mycket i dagens ortodoxa judendom. Jag har tyvärr ganska många som jag stött på som gör det. Så ska vi hitta våra judiska hebreiska rötter, behöver vi gå till roten i våran gren, och det är först och främst de nytestamentliga skrifterna och till Tanakh, gamla testamentet. Nu kommer det lite hebreiska ord till här, kära syster. Jag hoppas det går bra. Och sen finns det en rad olika historiska skrifter runt hundratalet som vi i sådana fall kan då gräva i om vi får en bättre förståelse.
till och med att en och annan kyrkofader har närhet till urförsamlingen som kan vara intressant att läsa med rätt glasögon på. Och det var ur Per-Olof Hermanssons skrift som heter Masora tolkningstradition. Han är en god lutheran, tror jag, som har studerat hebreiska och gått någon teologisk utbildning av något fint slag. Upprepad lögn blir aldrig sanning. De historiska kyrkorna ofta i sällskap med protestanter, som jag tidigare kallade för protesterande katoliker, har skapat ämbeten som inte finns. Man har byggt en kyrka på Petrus, en sten och en människa. Skapat en auktoritet utan himmels mandat. Påvar istället för tjänare. Herrar istället för förmenare av ordet. Och inte sällan har man förföljt Guds folk och kvävt andens frihet. Ofta berusad av det heligas blod, av Jesu vittnes blod, som Uppenbarelseboken berättar om. Mot Guds ord likställt egna traditioner med Guds gudbara ord. Och man har påhittade himlafärder, högtiden med hedisk bakgrund. Man har förbränt till exempel brödsbrytelsen, som egentligen har sin rot i påskmåltiden, det vi idag kallar för nattvard, men man har förvrängt det till något som det inte är. Man har gjort det till blodsmystik och mässoffer. En upprepad lögn blir aldrig sanning. Det gäller även ortodox judendom, åtminstone delar av den, för att vi får komma ihåg att ortodox judendom är inte homogen, precis som kristendomen spretar också åt olika håll. Men en stor del av ortodoxa judarna menar att deras Talmud går tillbaka till Sinai berg, att Gud gav den muntliga lagen på Sinai. Men inte en enda rabbin omnämns i Talmud äldre än den babyloniska fångenskapen 580. Så det här är intressant för de som är intresserade av det hebreiska. Och när vi gräver lite grann då i Talmud, som vi ska vara väldigt försiktiga med, det finns inte några referenser längre bak än 580 före Kristus. Och man menar då att jag har en ortodox judisk vän som var en affärskollega från början, och han har blivit mer och mer religiös under årens gång då. Jag håller nära kontakt med honom, jag gillar honom skarpt. Han har flyttat till Israel och han visar mig en av sig den här Talmud då. Det var, fyller en del bokhylla nästan med hur många volymer som helst. Och det menar man på fullaste allvar att alla de här böckerna, det var ju en muntlig lag från början som man nedtecknat, att Gud viskade i Mose öra, och så har man fört det här vidare då ända sedan Moses. Det var liksom någonting vid sidan av det skrivna ordet, så fick man då den här muntliga lagen, och den har man då repeterat om och om igen muntligt tills den till slut skrevs ner då i Babylon av någon anledning. Men vi har 900 år mellan Mose och det babyloniska fångenskapet. Och ovanpå detta så nämnde sig bara som Mose eller Josua säger någonting om det här med muntlig lag. Utan det är den skrivna lagen som vi har talat om, det skrivna ordet så att säga, men ingen muntlig lag läser jag någonstans. Och inte heller när Josia i andra konungaboken, när han hittar lagboken i kammaren berättelsen efter att den hade varit bortglömd i ett antal generationer, hittar de lagen. Och vi har ingenting om någon muntlig lag eller muntlig tradition som dök upp. Så att Tanakh, förlåt min kära syster, Gamla testamentet bekräftar helt enkelt inte någon gudainspirerad Talmud. Inte gudomligt inspirerad. Den messianska juden och före detta synagogsföreståndare Avraham Jehoshua, han säger att there is absolutely no mention of any oral law that had to be obeyed or that was commanded by Moses or Joshua. Han säger samma sak, att det finns ingen, man omnämner inte någon muntlig lag någonstans i det skrivna ordet. Och säger ungefär i princip det jag sa tidigare. Så han menar på att vi kan inte se på ortodox judendom
som gudomligt inspirerad. Och det är viktigt då när man letar efter sina hebreiska rötter att man inte fastnar i något träsk så att säga som man inte kan ta sig ur. Så både syskonen judendom och kristendom delar samma överträdelse. 5 Mosebok 4:2 ger ytterligare ett allvarsord. Jag pratade om antikristande i förra passaget. Men 5 Mosebok 4:2 säger att ni ska inte lägga till något till det jag befaller er. Ej heller ta något därifrån utan håll det här i Guds bud som jag ger er. Jesus han visste att 2 grenar av judendom skulle kvarstå. Och nu är det här min tolkning som ni får ta hem och pröva inför Gud. Allt jag säger för övrigt ska prövas inför Guds ord och den heliga ande i er. Jag tror att Jesus talar profetiskt. Det är ganska tydligt att han gör. Det behöver man ingen stor uppenbarelse för att säga. Johannes 10:16 han säger att jag har också andra får som inte hör till den här fållan. Och nu får vi tänka oss att han pratar till judar i Israel. Den måste jag också leda och de kommer att lyssna till min röst. Så ska det bli en jord och en herde. Jesus visste att det skulle bli 2 får och kvar. Och det är så här vad vi än tror att kristendomen, det är en sekt inom judendomen. Vi kanske inte ser oss som det idag, men det är de 2 spåren som är kvar. Det är av alla strömmar som fanns på Jesu tid, så sadduceerna försvann och seroterna, rummet försvann. Det blev den ortodoxa judendomen kvar och sen så blev det messianska. Och båda har ju förvanskats på sina sätt då. Men det är 2 spår kvar och jag kan inte se annat än att det är de här 2 spåren som Jesus talar om. Är vi då en jord med en herde idag? Ja, kanske ur Guds perspektiv att vi är det när han ser på oss genom sin frälsningsplan. Han kan blicka framåt och bakåt och röra sig i tiden på ett sätt som vi inte kan. Men inte på det mänskliga planet så är vi inte en jord och en herde idag. Så då är frågan hur vi kommer dit. Och här blir det också lite svåriga skogar för de som då vill hjälpa Gud med att föra de här jordarna ihop. Det finns det också en del som sysslar med idag. Då är alltså frågan, hur kommer vi dit? Jo, svaret på den frågan, hur kommer vi till den här jorden? Det vore underbart att se när judar och hedningar blir ett enda folk och vi kan prisa och lova Gud tillsammans. Då är det så här att svaret på den frågan, det är när Jesus lik förebilden Josef inte längre kan behärska sig, då blir vi en jord. Och det innebär följande, vi läser 1 Mosebok 45, det har vi hört här förut för andra en nyhet. 1 Mosebok 45:1-8 så står det så här. Då kunde Josef inte behärska sig längre inför alla de som stod omkring honom. Han ropade, gå ut härifrån alla. Ingen fick stanna inne hos Josef när han gav sig till känna för sina bröder. Han började gråta så högt att egyptierna hörde det. Faraos husfolk hörde också. Josef sa till sina bröder, jag är Josef, lever far än. Men hans bröder kunde inte svara, så förskräckta blev de för honom. Då sa Josef till dem, kom hit till mig. Och när de kom fram sa han, jag är din bror Josef som ni sålde till Egypten. Och när vi ser parallellen med Josef som en förebild för Jesus så ser vi precis det profetiska som vi står inför som är väldigt nära att hända. Vi ser att Jesus kommer att visa sig för det judiska folket på ett speciellt sätt. Den här blindheten som har varit på dem har varit till våran fördel, om man får säga så. Att vi hedningar har fått komma till tro är fantastiskt. Och på många sätt och vis har man svårt, det kan vara lite svårt att förstå Gud ibland. För det känns som att på bekostnad av så mycket annat då, så har vi fått del av evangeliet. Men nu är det snart judarnas tur. Och Jesus kommer att uppenbara sig för sitt folk, precis som Josef gjorde på sina bröder. Och han kommer säga någonting i stil med att jag är Jesus som ni sålde till hedningarna och inte ville ha och inte förstod sig på. Det är jag är er bror.
Det var bara för att bevara liv som Gud sände mig hit före er. I 2 år har vi nu varit hungersnöd i landet, men det återstår 5 år då man varken ska plöja eller skörda, och så går berättelsen vidare. Så att den här profetiska dimensionen är fantastisk. Amen. Ja. Jag skulle vilja säga att det mullrar i leden. Jag har gett en del negativa analyser och det kanske kommer några till, men det är inte enbart negativt. Det är ju så att en växande skara förnimmer att Josef snart kommer visa sig för sina bröder. Och jag tror att vi är många som längtar efter att bli en jord och med en herde. Men i den här längtan så blir då en del ivriga och försöker börja det här enandet i egen kraft. Och jag får inte nämna några namn på några specifika organisationer eller föreningar av hänsyn till, ja, för att göra snäll. Men det är alltså en del som börjar på egen kraft och försöker då att ena de här 2 jordarna. Och jag tror att i Guds tid så kommer det att ske när han vill att det ska ske. Precis som i kyrkan och i alla tider har vi trott att judar måste bli kristna. Luther, han var väldigt upprörd över att det judiska folket inte böjdes under hans evangelium. Och skrev en del tråkiga skrifter mot slutet av sitt liv, säkert lite förkastad utav, han typ kände sig förkastad, han får honom förkastad, så han hade en ambition om att judarna skulle bli frälsta, men det var inte Guds tid just då. Men genom hela kyrkohistorien så har vi gått och väntat på att det judiska folket liksom ska bli kristna, de ska börja fira julafton och de ska bli som vi. Då har vi alltså en växande skara som kanske agerar på ett motsatt sätt. Och det här kan man bra känna till. Man tror liksom att vi ska på något sätt bli judar. Att det är svaret på det enande av de här 2 jordarna. Och det är lika fel väg. För vi ser ju tydligt i Apostlagärningarna 15, vi ser i Nya Testamentet att hedningar ålades inte samma ansvar som det judiska folket gjorde. Så att det blir lika fel åt vilket håll man än hamnar då. Och tyvärr är det samma iver som blev Abraham i säng med tjänsteflickan Hagar. Och resten är ju history, som man brukar säga. Så att, men någonting är på gång. Och det här är den goda nyheten. Jag tycker det har varit mycket gnäll där från min sida idag. Men de goda nyheterna, som jag läste om för inte alls så länge sedan. Enligt den judiska författaren Joel Rosenberg med anknytning till New York Times, så är det nu fler judar än någonsin som bekänner Jesus som sin frälsare. Och här stod det faktiskt Yeshua som Hamashia. Men vi tar det på svenska. De bekänner Jesus som frälsare, eller som Messias. Från några tusen runt 60-talet då, så beräknar han siffran till mellan 250 och 500 000 troende judar. Det var verkligen halleluja, nu. Så skriver Rosenberg då, att i förra året, tror jag var, att jag kunde inte vara mer upprymd över att fler judar kommer till tro på Jesus som Messias än någon annan gång sedan det första århundradet. Jag tror att det började 67 med återföreningen av Jerusalem och Judén, och att Samarien återkommande kontroll av judarna i Israel. 1967 års sexdagars krig verkade lyfta skynket, så att säga, på ett andligt uppvaknande av judar runt om i världen. Jews for Jesus, som finns i San Francisco, de har en lite mer blygsammare tolkning, de pratar om 100 000. Men oavsett så är det en drastisk ökning, och de messianska församlingarna i Israel ökar också kraftfullt framåt. Så att vi står på tröskeln till någonting väldigt, väldigt spännande. Så vi har inte tid att sova nu om det är någon som gör det. Ska vi se här. Tillbaka till ämnet då. Under vilket lärarämne eller tolkningstradition ska vi då underordna oss, blir ju frågan till slut. Vi har en ortodoxa patriarken längst till vänster, eller bredvid påven på vänster bilden, och sen har vi en judisk rabbin på andra bilden.
ortodox judendom eller ortodox kristendom, påvestolen eller någonting annat? Svaret blir, vad jag kan se, Rabbi Yeshuas lärarbete, eller på grekiska eller svenska, Jesu Kristi läroämbete, Klippa Messias. Och om ni minns i förra passet så pratade vi om att ni skulle lägga ordet hus på minnet. Vi pratade om att det fanns två strömmar inom judendomen på Jesu tid som hette Hillels hus och Shammais hus. Och jag bad lägga hus på minnet, och här kommer anledningen. Jag undrar om inte den här liknelsen om de här två husbyggarna som Jesus har i Matteus 7 kan vara ett profetiskt tilltal till både dåtiden och nutidens fariser och framtida kyrkan och dess döttrar protestanterna. Där står det: den som därför hörde sina ord och handlade efter dem, han liknar en förståndig man som byggde sitt hus på klippan. Regnet öste ner och störtfloden kom, och vindarna blåste och kastade sig mot det huset, men det föll inte eftersom det var grundat på klippan. Men den som inte hör mina ord och inte handlar efter dem, han liknar en dåre som bygger sitt hus på sanden. Regnet öste ner och störtfloden kom, där har vi det, och det föll samman och dess fall var stort. Och det här tycker jag är intressant när man kopplar ihop det här. Ibland så läser vi Jesus lite slarvigt. Vi måste gå till grunden, vi måste lyssna, vi måste se till detaljerna, för att Jesus lämnar inte ut. Han glömmer inte några detaljer, utan han är väldigt detaljerad. Så att här har vi alltså två inriktningar inom judendomen, två tolkningstraditioner som kallas för Hillels hus och Shammais hus. Och det här är bara någonting som jag lägger fram som ett förslag, så får ni ta hem och pröva också. Men det kan mycket väl vara så att Jesus knyter an till de olika tolkningstraditionerna. Att ni måste bygga era tolkningstraditioner på klippan. Och egentligen så säger han ju på mig, för han är ju klippan. Och det finns bara en klippa. Det kan inte vara två eller tre klippor. Och så är Petrus betyder klippa, så är det obibliskt, för att Bibeln talar om en klippa. Klippa du som brast på mig, sjöng för några år sedan. Och det är en klippa, punkt slut, och sen får man tro vad man vill. Jesu ord var folkets reaktion. Har jag väldigt svårt att tro att det här var en slump. Och då ska vi se här, då har jag sprungit lite före här. De två största rabbinska traditionerna kallas för Shammais hus och Hillels hus. Petri hus fanns ju ännu inte. Ej heller patriarkernas hus, som man ska använda samma benämning. Men vi kan konstatera att alla mänskliga konstellationer som inte är byggt på klippan Jesus kommer att falla, så är det. Det går att konstatera. När Jesus hade avslutat detta tal var människorna mycket förvånade över hans undervisning. Ty han undervisade dem med en auktoritet som inte som deras skriftlärda. Jesus kommer med en ny auktoritet och ett budskap som de inte känner. De känner inte igen den här kraften i hans ord. Matteus 10:1 läser vi att Jesus kallade till sig sina 12 lärjungar och gav dem makt att driva ut orena andar. Och så vidare. Matteus 28:18 har vi att Jesus trädde fram och talade till dem och sa: jag har fått all makt i himlen och på jorden. Markus 1:27. Alla blev förskräckta och frågade varandra: vad är detta, en ny lära? Frågetecken. Med sådan makt. Till och med orena andar befaller han och lyder honom. Och i Lukas 9:1 så har vi att Jesus kallade till sig de 12 och gav dem makt över alla onda andar och kraft att bota sjuka. Kraften, auktoriteten som Jesus hade, de överför han direkt på sina lärjungar. Och jag kan inte se att han går via någon form av lärarbete. Jag kan inte se att han frågar farisén om lov. Jag tror inte han hade funnits någon Petrus stod där, så hade han inte frågat Petrus om lov. Utan han går direkt på sina lärjungar. Och jag tror att det här är en väldigt viktig sak. Vi går igenom en smärtsam process idag. Många av oss känner av den. En del kanske inte gör det. Men jag tycker man känner av en process där
personer som man har lyssnat på under många år och sett upp till i viss mån, kanske predikanter, bibellärare, tar väldigt märkliga svängar i sin undervisning eller i sitt leverne eller på olika plan. Och någonstans så tror jag att vi går in i en tid där vi håller på och klipper de här mellanhänderna. Att vi är en rensvärdsam process, men vi har inte råd med någon mellanhand. Utan Gud vill ha den här direktkopplingen. Precis som Jesus överförde på sina lärjungar, så vill han överföra. Han vill kommunicera med dig och mig i våra bönefrågor idag. Amen. Jag tror vi får gå vidare. Han överför ju som bekant missionsbefallningen. Så för han över den här fullmakten. Så han först börjar med att ge kraft till sina lärjungar, och sen så ger han dem en fullmakt i princip att gå ut och ge andra av det de har. Så att här har vi ju i flera nivåer, Gud släpper lös kraften och auktoriteten på det vanliga folket. Jag skulle gå så långt som att säga att ett nytt ämbete introduceras. Med tidigare bibelorden som läste, jag kan tycka att de gör skymt av det nya ämbetet som Jesus introducerar, och Paulus talar om långt efter Golgata och missionsbefallningen. Han säger så här att redan i andra kor 3 och 7, redan dödens ämbete som är bokstäver var inristat på stenar, framträdde i sådan härlighet att Israels barn inte kunde se på Moses ansikte för det stålglans. Fast den glansen bleknade, hur mycket större härlighet ska då inte andens ämbete vara? Och jag undrar ibland om vi har gjort av den helige ande. Och det är de här mellanhänderna som är inne på att när vi tappar Guds närvaro, när vi tappar Guds kraft, så söker vi oss ofta till några människor. Man hoppas att någon kan hjälpa oss på något vis. Och det kan mycket väl vara det här som vi läser i Matteus 25, och de visar jungfrurna, att den här oljan går inte att låna från någon annan, utan vi måste skaffa den själv. Oljan är någonting som vi tar fram, som vi själva måste, vi går inte att låna från varandra eller från någon svår predikant eller någon häftig evangelist, utan vi måste genom den här krossen själva. Så andens ämbete, undrar man var den har tagit vägen. Och sen kommer vi till Davids tron, som är vår egentliga ämnet på det här del 2. Och det vill jag gärna koppla ihop med andens ämbete. Jesaja 9:6, så läser vi följande. Till barn har du fött, en son blir jag skriven. På hans axlar vilar herradömet. Hans namn är under, rådgivare, mäktig Gud, evig fader och fridsfurste. Så ska herradömet bli stort och friden utan slut över Davids tron och hans kungarike. Den ska befästas och stödjas med rätt och rättfärdighet från nu och till evig tid. Och jag vill mena att den här återupprättelsen av Davids tron inleds i och med Jesu födsel, baserat delvis på det här bibelordet. Matteus 2:2 bekräftar att Jesu kungadöme inleds redan vid födseln i någon mån. De vise männen kommer till Jesus och ställer frågan, var är judarnas nyfödde konung? Och reaktionen är ganska intressant, för när kung Herodes hörde det så blev han förskräckt, står det, och hela Jerusalem med honom. Jag skulle vilja återkomma till det, så att jag lägger det på minnet, spara det inom vrå. Ska vi se här. Paulus bekräftar Jesus på Davids tron i Apostlagärningarna 13:32. Så har vi, och nu förkunnar vi för er det glada budskapet, att dess löfte som gavs till våra fäder, det har Gud uppfyllt åt oss, deras barn, genom att låta Jesus träda fram, så som det är skrivet i andra salmen, du är min son, jag har idag fött dig. Och att han har uppväckt honom från de döda, så att han inte mer kommer att vända tillbaka till graven, det har han sagt med dessa ord, jag vill ge er det heliga och fasta nådelöften som David fick. Så här kopplar Paulus samman Jesus med David. Därför säger han också på ett annat ställe att du ska inte låta din helige ande se förgängelsen. Eller din helige, förlåt mitt ande. Du ska inte låta din helige se förgängelsen. När David på sin tid hade tjänat
Guds vilja insåg när han blev lagt till vila av sina fäder. Men den som Gud uppväckte har inte sett förgängelsen och kopplar upp henne en gång till Jesus. Nu ska vi se här. Davids tron återupprättas. Löften av Jesus på Davids tron inleds sedan vid födseln. Bekräftas av de vise männen. Och sen bekräftas det även av ängeln som talar till Maria, om ni minns. Och utan att jag skippar igenom lite grann för att hinna med här, men han säger ju i princip att Herren ska ge honom hans fader Davids tron. Så allt igenom så dyker det här med Davids tron upp. Och det är det jag vill liksom zooma in lite grann på ikväll, om det går bra. Och när vi har hittat, det finns så många fler passager om Davids tron, så är jag intresserad av det här, så gå hem och gräv bara. Jag går hem och söker på internet, för det finns så många löften i Gamla Testamentet som jag har skippat här med tidsbrist. Men det jag tyckte var intressant med det här med Davids tron, det är ju att ja, jag personligen inte grävt så jättemycket i det. Jag tycker att man har gått förbi det lite grann. Och jag tycker mig se en dubbel dimension här när jag gräver då i Jesu rike. På ett andligt plan så deklarerar Jesus själv att riket är här. Det säger han på flera ställen i evangelierna. Det var liksom kärna i Jesu budskap. Men på det mänskliga planet så sitter han ju inte på Davids tron idag, vad jag kan se. Så att vi har den andliga dimensionen och vi har det fysiska. Jag kan ju tycka att läser man om evangelierna så är det ju en slags kärna egentligen i budskapet om riket. Och det tror jag åtminstone får erkänna själv att jag slarvigt läst förbi det här när Jesus talar om riket typ i kvarten. Och man tänker inte så mycket på det där. Man tänker på mycket annat, hur han helar de sjuka och det är så fantastiskt. Man missar det med riket. Paulus, jag skulle säga kärnan i Paulus arbete, åtminstone enligt hans egna ord inför sin död, så säger han faktiskt så här att i Apostlagärningarna 20:25: och se, jag vet nu att ni inte mer kommer att se mitt ansikte, och ni som jag har gått omkring hos och predikat riket för. Så egentligen så är ju hela Nya Testamentet är genomsyrat av det här riket, och ändå så har jag lyckats på något sätt komma förbi där och om igen. Det himmelska jorden, himmelska kontra jordiska riket. Vi har ett exempel här. Lukas 17:21. Inte heller ska man kunna säga, se här är det, eller där är det. Se, Guds rike är mitt ibland i det. Och sen har vi ett exempel på det jordiska riket i Lukas 22:30. Ni ska få äta och dricka vid mitt bord i mitt rike och sitta på troner och döma Israels 12 stammar. Och sen har vi tillbaka, så går vi tillbaka till det himmelska, eller på det andliga planet då i Johannes 18:36. Jesus svarar, mitt rike är inte av denna världen, säger han plötsligt. Om mitt rike vore av den här världen hade mina tjänare kämpat för att jag inte skulle överlämna till judarna. Men nu är mitt rike inte av den här världen. Så vi har någon form av dubbel dimension här. Vi har det verkliga riket som inte har inletts än. Och vi har att riket faktiskt är här. Vilket vi inte får missa då. Och då kan man ju undra, när inleds det jordiska riket, alltså i den fysiska världen? Och det undrar man faktiskt i Apostlagärningarna 1 också. Och det här visar ju hur levande det här med riket och Davids tron var för det judiska folket. Det är, man är helt man är på och undrar när ska, man säger i vers 6 och i Apostlagärningarna 1 så säger man så här, att när du har samlat frågan om honom, Herre, är tiden nu inne för dig att återupprätta riket åt Israel? Så att den här profetiska dimensionen, den har varit levande hos det judiska folket, och det är i allra högsta grad levande bland rabbiner idag. Som jag nämnde tidigare så har jag kontakt med en ortodox jude, och vi pratar om andliga ting, vi pratar om Messias. Jag får bara bita mig i tungan så jag inte pratar om att Messias ska komma tillbaka. Men vi har andliga samtal, väldigt intressant.
Och vad jag förstår på honom så lever en stor del av det rabbinska ledarskapet i en väldigt stark förväntan om att Messias kommer snart och ska inleda sitt rike. Och de har missat våra Messias hittills, och vi vet att det är en del av profetierna, men någonstans så är deras hjärtan förberedda. De väntar på Messias, och det är väldigt starka. Han kan prata så jag får gåshud ibland, den här ortodoxa killen då. Och jag som sagt får bara vakta mina ord lite grann. Och här svarar han då i vers 7. Det är inte er sak att veta vilka tider eller stunder som Fadern i sin makt har fastställt. Men när den helige Ande kommer över er ska ni få kraft att bli mina vittnen i Jerusalem och i hela Judén och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Så här tror jag Jesus egentligen säger, han kommer med sitt lite, kanske någon som tar illa upp om jag säger flummiga svar eftersom det är Jesus som talar, men han kommer ju ofta med såna här, man får inte riktigt det exakta svaret som man kanske trodde att man skulle få, utan, men sen när man läser det några gånger igen så ser man att han svarar faktiskt på frågan, man får bara läsa långsamt. Så att i princip så säger han ju här att evangeliet ska ut till den yttersta jordens gräns, och sen så händer det. Så att vi får läsa långsamt. Tillbaka till Matteus 2. Orkar ni med några minuter till? Ni får kasta någonting på mig om ni är trötta. Matteus 2 och 3. Jag vill bara gå tillbaka till det vi läste tidigare om att när kung Herodes hörde det blev han förskräckt och hela Jerusalem med honom. Här har vi egentligen den stora kampen mellan Jesu rike och hans auktoritet och mänskliga maktpositioner. Jag vill tro att den här var inledningen på någonting där all form av maktposition av Jesu födelsen. Men och även om då Herodes inte hade någon förståelse kring när, var och hur, så framkommer det väldigt tydligt tycker jag att Satan satte in alla demoner i helvetet att stoppa återupprättelsen av kung Davids tron. Och det som jag vill ta fram idag, det är att den här kampen fortgår. Och om vi inte förstår att vi befinner oss mitt i strid så kommer vi bli uppätna av fienden. Och det allvarliga delen av mitt andra budskap här är faktiskt att vakna upp lite grann. Och jag talar till dem som behöver höra det här. Om du ber 500 gram on fire, så vet. Är du emot all tradition, mänskliga ämbeten eller institutioner? Nej, hoppas jag framkommit tydligt. Men jag vänder mig utifrån Guds ord mot allt som inte bygger på klippan Jesus. Inte nödvändigtvis samfundsorganisationer och prästerliga institutioner, utan jag vill även dra ner på det personliga planet. Därför att Satan har en vilja också. Det är lite ovanligt att höra talas om Satans vilja, men vi måste... Är vi strid så måste vi förstå våra fiender lite grann. Det är inte så att vi ska gräva ner oss i mörkrets makten nu. Men befinner vi oss i strid, det första en bra general gör är att han studerar fiendens agerande. Och det är någonting som vi kanske behöver vakna upp lite inför här nu innan vi är helt utarmade inom svensk kristenhet. Att Satan har också en vilja för Guds folk. Och när jag ser omkring mig så känner jag bara att han vill få in oss i ett religiöst fångenskap. Och det är väldigt viktigt att vi bevarar vår frihet här. Jag känner själv den här kampen och hur det lurar och törner på alla plan. Satan har inte anseende till religion. Gud utmanar sig inte av anseende till person, men Satan har inte anseende till religion. Och det innebär egentligen att samma andemakter är oftast verksamma i olika religioner och olika sammanhang. Och de bryr sig inte om det är judendom eller kristendom eller islam. Vi kan skratta åt muslimer ibland. Vi kan skratta åt olika religiösa grupper. För att man tycker att de har så mycket konstigheter för sig. Men
Men sen när vi börjar rota lite i de egna sammanhangen så har vi nästan samma saker där. Och någon anledning, jag vet inte om vi kommer dit. Vi tar det igen från Kolosserbrevet. Se till att ingen rövar bort er med sina tomma och bedrägliga filosofier. Bygg på mänskliga traditioner och stadgar och inte på Kristus. Det är egentligen ett av de största hoten mot Guds folk. Det är att vi fastnar i den här mänskliga traditionen. Därför jag pushar så hårt ikväll med det här. Några klassiska varningssignaler som jag skulle vilja skicka ut. Och det här är mina summeringar. Ni kanske ser på det annorlunda. Men av någon anledning så tycker jag att kvinnoförtryck av olika slag, det är en varningsklocka. Det verkar som att Satan inte gillar att skiljemuren faktiskt är riven. Och han har väldigt svårt det här med Joel 2. Där det står att både män och kvinnor ska uppfyllas av den helige ande och profetera. Tala i Guds namn och tala ut befrielse till de fångna och läker dem till de sjuka. Så därför när man kommer in i ett sammanhang och kvinnan börjar förtryckas, så har vi oftast att göra med någon form av religiös andemakt. Glädjen i Herren är det första som ryker när vi kommer in i någonting religiöst på ett negativt märkelse. Nu kan jag ibland använda mig av det ordet inför icke-troende. När de säger att har du verkar religiös, så kan jag ta emot den benämningen av artighet. Men i negativ bemärkelse, när man kommer in i ett religiöst mönster, när man kommer in i någon form av prestationskristendom, så där har vi den. När man kommer in i någon prestationskristendom så försvinner glädjen. Det är det första som ryker. Har ni märkt det? Man kommer in i någon form av mänskligt arbete för Gud, som där Gud inte har gett sin sanktion, så tappar man fullständigt glädjen. Och det där de av oss som har erfarit det här med utbrändhet. Jag jobbade för en pastor för många år sedan i USA, där hela ledningen var så nedtyngd av arbete. Vi hade ett program som aldrig tog slut. Och han sa att det finns ingen utbrändhet i Guds rike, fick vi höra. Kör på. Men det gör det. Det finns utbrändhet, och den kommer när man hamnar i köttet, och det på sig, när man inte vandrar i takt med Gud. Så därför har jag bestämt mig för att hellre ett halvt steg efter Gud än två steg före. Nu är målsättningen att vandra i total gemenskap och vara synkad med Guds ande. Men om man nu är lite osäker, så hellre än att springa före, det är mitt råd till er, så är det bättre att vara ett halvt steg efter. Jag skulle vilja säga att undervisning som bygger på mellanhänder är ett varningstecken. Och det är en del som vill ha människor runt omkring sig, som vill vara med som en mellanhand. Men jag tror att Gud vill ta bort de här mellanhänderna nu. De ska bort. De, vare sig vi gillar eller inte, så försvinner de. Gud vill ha den här relationen med dig, precis som på Jesu tid. Av prestationskristendom i alla former. När vi kommer in i ett sammanhang där religion tar över, där det blir ett religion istället för relation. Och det är egentligen de här två stora krafterna som står emot varandra och som ska skilja Guds folk med andra religioner. Och så tycker jag att vi ger Gud slutordet här. Joel 2:23. Fröjda er i Sions barn, var glada Herre Gud, han har givit er läraren som ger rättfärdighet. Han ska låta riktigt med regn komma ner över er, både höstregn och vårregn som tidigare. Och sen har vi, jag går ner till nästa. Så Gud är den som vill verka i er, Filipperbrevet 2:13, både vilja och gärning, för hans goda vilja ska ske. Hesekiel 36:25-27 får bli slutordet här idag. Jag ska släcka rent vatten på er så att ni blir rena. Jag ska rena er från er orenhet och från er avgudar. Jag ska ge er ett nytt hjärta och låta en ny ande komma in i er. Jag ska ta bort stenhjärtat ur er kropp och ge er ett hjärta av kött. Jag ska låta min ande komma in i er så ni kan göra så att ni vandrar efter mina stadgar och håller mina lagar och följer dem. Det är
andens ämbete, och det är det som jag som gammal pingstvän tror att vi ska tillbaka till, att vara ledda av anden. Och här står det en strid som började med Jesu födelse, och det handlar om att det finns krafter som vill behålla makten, det finns mänskliga konstellationer som vill ha makten över ditt sinne, över ditt liv, som vill att du underordnar dem. Och där tror jag att det får bli en liten kamp för att behålla segern. Och antingen så faller vi om vi slutar kämpa, eller också så tar vi upp våra svärd och kämpar på lite till. Så att jag tror det är väldigt viktigt nu att vi inte faller någon av oss strax innan mållinjen. Det är så vanligt att man liksom ger upp strax innan man är där. Och av ren trötthet lägger sig ner. Men jag ger inte upp kampen. Och var vaken över att det pågår en kamp över ditt sinne, över din själ, över din, vem du underordnar dig. Och här får vi verkligen vaka och söka Guds ord. Och se vad som sägs i kristen media, i våra talarstolar. Och inte rida på att någon har varit så förut. Det är väldigt lätt. Man har lyssnat till en person som har upplevt att den där personen har verkligen berikat mig under många år. Men vad som än kommer från våra talarstolar, så måste vi pröva det mot Guds ord. Amen. Far, jag tackar dig för den här kvällen i Västerås och i Citykyrkan och Islandgruppen. Jag ber att du ska välsigna Stefan och alla med honom som har det här arbetet med att sprida information om Israel som nation och sprida förståelse. Och där även hebreiska perspektiv på ditt behov för kristna att komma med på ditt tal. El Shaddai, El Shaddai, El Elyona Adonai. Age to age you're still the same. And lift you up.